Men grabbar och tjej, vi kör en random snabbt här för Between the Pipes boxen börjar vi med. Här har vi 10 spots. Ja, det är 3 lag per spot. Och så ska vi slumpa lagen via en helt vanlig random. Ska vi se, 1, 2. Klistra in. Och 3. Kopierar vi. Och klistrar in. Så har vi lagret.